för. Ja, allt kan inte funka. Nej, sitta och klicka som ett hjonstund. Ska vi se. Spela på sand. Ja, det kan man kanske göra en gång. Hoppa fallskärm. Grymt. Jag ska ha jättemycket kills med SMG. Alltså. Ja. Nu ser jag en, två, tre, fyra grejer kvar på SCAR. På S12 man har ju lite fler. En, två, tre, fyra, fem. Ja. Rangel är vi på. Fan har du gjort med din gubbe? Jag gick från att vara transa till helt svart. Men den där MK14 som jag sköt med igår. Hade jag skjutit likadant med en SKS hade jag ju liksom fått folk då också. Men det fan måste vara psykiskt hur man skjuter. Ja, jag vet inte. MK14. Menar du att det är lika mycket skada? Nej, jag tänkte bara att träffa. För det är liksom ingen större skillnad att sikta med den och en SLR, tror jag. På den där avstånd. Inte eller mellan SKS. SLR och MK14. Det känns som att både MK14 och SLR har högre utgångshastighet än SKS. Så de är mer sikta rakt på. SKS är ju lite delay på. Ska kika vad det står på. Jag vet om någon sa förut att MK14 var en SKS fullkittad, så då borde det inte ha något med utgångshastigheten att göra, förvisso. Men på ljudet låter det så i alla fall. Den har ju 678 i damage och SLR är 580. Ja. Så att den gör ju bra mycket ondare. Men man träffar ju bra mycket bättre med den. Men det ja, kanske men var kolla vad utgångshastigheten är. Antagligen så är den ju högre. Mer lik som SLR. Vad står det? Fire rate, TPS, time to kill. Nej. Bullet velocity. Jag ska byta sidan där. Verkar. Karen måste ju typ ha nästan negativ hastighet tycker jag. Den är, där går kulan supersegt. Du har en tjomme ovanför dig. Kommer den hit? Ja, det ser fan ut som att han håller på land. Eller om man går i husen. Nej, går. Han är precis ovanför dig nu. Högt upp. Ja, högt upp. Han går till de här husen, tror jag. Okej, jag drar en drink och går döda den. Ja. Vänta, då ska jag... Fanns det ingen? Så.
Var fan kom han ifrån? Han måste hoppa supersent och gått liksom bakåt. Det är det jag tänker, om det är en AFK-are som vaknat liv eller något. Kanske. Ja, det är något omöjligt. Ja, vi får se då. Jag har en 4x-ad SKS. Han kan ju ha sprungit bara rakt in i Jörg där han spolar den också. Det tror jag inte. Det var många som hoppade där. Det är farligt. Där, ja, jag har den här. Fy fan, jag missar. Men jag träffade honom genom trädet. Så nu dör han. Snyggt. Ja, fast inte så snyggt att missa. No throwables. Du. Skjuta av, kanske ska skjuta av honom så slipper. Och där så lät hans kompis som skjuter i. Ja, där sög jag för honom. Bra runda. Jag tänkte säga först att han inte var här. Han gick väl in på den här. Han hade stängt vissa dörrar efter sig. Pangas. Granater gör. Ja. Jag kan behålla. Vill du ha 4 eller 6-6? Inget av dem just nu. Jag har 3 gånger så. Ska vi se, har vi någon bil? Ja, nu alltså, kan jag komma och hämta. Ja, jag springer ut mot vägen så. Ja, den här borta för korsningen alltså, det blir lite jogging. Tror det är ingen tras, nej. Vi kanske ska åka kurvan eller någonting på en gång. Jag minns inte hur plan gick, men absolut. Mitten. Åk igenom, ja. Åk igenom. Ja, åka fan du vill. Han, ja, han fuskade både med, han hade såhär no recoil. Mm. No recoil, jag tror han hade allt.
No recoil. Wallhack. Och så aimbot ibland i alla fall. Eller på, det var beroende på vilket vapen han hade. På no recoil vapen. Kör med ens. No recoil vapen. Aimbot. Och så hade han speedhack så att när han kröp. Jag vet inte om det var när han sprang också, men när han kröp så kröp han dubbelt så snabbt som man ska kunna krypa. Nå. Så skitdumt ut, jag har aldrig sett det förut. Så då typ reportade jag det om honom, reportade han en gång till och kryssade i allting. Men jag vet inte, jag hade förväntat mig att han skulle vara bannad redan, för det var ju uppenbart för oss alla. Åh oh, jävlar. Det går att bromsa också. Jaha. Pensa. Han är djup sent alltså. Nej, nej, du får ju stanna på gula eller något så får vi gå. Bensinen kommer snart att ta slut, du får nog sluta boosta. Du kan inte spåna en bil här nere någonstans. Vi kan ju låtsas vara den spånen. Ställa den. Ja, precis. Jaså. Var det Gatken? Ja, det åkte en bil vid de här husen nu. Som jag pingade dem uppe vid vägen. Okej, ska vi gå bollen då? Ska se, de husen är ju... De här husen pratar jag om. Det åkte förbi en bil där. Okay. Nu kommer den till oss, den kommer till oss. Nedanför mig, 50. Jag lägger mig vid träd. Jag lägger mig ner. Åker typ mot våran bil. Här kommer han, mot kurvan. Duttrar på för fullt. Springer efter. Han stannar borta vid kurvan. Smyger efter och ser. Där han stannar. Ser hans vapen satt i luften. Den buggen har kommit tillbaks. Jag antar att han är inne i... Det blå maskinhuset. Jag tyckte jag såg honom på övervåningen. Det kan jag inte göra. Det är inte ett fönster. Smyg lite närmare. Titta. Ta höger flankerna. Var han ensam? Han öppnar nu botten maskinhuset. Blå. Ja. Nu kommer han kanske ta bilen och dra på en gång. Ny cirkel. Ja, vi väntar på att han... Han kommer ju att sätta sig i bilen någon gång. Frågan är om vi ska... Kanske gå fram och se till att det händer något. Ja, själv så borde vi kanske... Jag vet inte om jag ska smyga fram och ta bilen av honom. Nej, den är... Innan den jävla startar. Varför öppnar han dörren där nere? Han har inte öppnat dörren där uppe. Han kanske gick över till den där huset. Ja, han har ju lotat resten av... Jag tror han är nere och lotar. Jag tror han tar de andra husen. Om vi smyger och sätter oss vid bilen, väntar innan. Kan vi ta honom när han ska dra. Han kommer nu. Vänster här vid mig. Det är två här. Ja, en är här.
Den sprang mellan husen. Ja, det är skit. Aj, aj. Skjut på mig. En till här nere, en till här nere. Jag är knockad. Här nere, utan en i ditt hus. Övervåningen. Nej. Fan, kan de vara två? Jag såg bara en. Två? De var väl tre var de? Tre? Då. Ja, det var ju två. Jag tog en, sen kom den till. Sen var det en i huset. Mm. Vad den fjärde var vet jag inte, men de var en fyrskåd i alla fall. Måste jag sätta still inne i huset bra mycket? Det gjorde han säkert. Jag hörde han aldrig. Jag såg först när han tittade fram och började skjuta mot mig. Då var jag redan knockad från den andra. Ska vi köra en quarry hangar? Visst. Jag ser att folk har redan hoppat, men det är bara en kille, två. Det är en kille primorska här. Det är en luffare. Det är gul. Han måste hoppa där. Jag tar din lada istället. Drepen. Ja. Tog din M24 här. Hittar en umpox. Vill du ha M24? Ja, kan du ta. Mot skarns. Ge hit DP'n. Han ligger borta i ingången. Ensam kille ut mot gul. Mm. Han kan ha tagit komplexet norr om det också. Till det pennan ton. Okej.
usel reklam. Mm, mm. Det är S12K vill jag ha. VSS. Ja, men det låg det en någonstans. S12K eller SCAR? Beryll här. Namn. Mini 14. Se vart den S2K var. Jag tror den låg typ här någonstans. Jag kan nu. Ja, jag måste ha drömt. Eller här kanske. Nej, det var bara en vanlig buss. Här är den. Här. Liknat. Vi ser. Vi tog nu. Ja. Kommer planet. Ja, ska man ha lite shotgun shells då. Med ja. 10 som låg där. Jag går ner och lotar de här husen. Vart ska vi? Dit. Vi kan döda Primorsk också istället. Ja, det var kul. Eller istället. Först. Här är en SCAR. Ja, det måste jag ha komp. Jag tror det är lite optimistiskt att jobba på två vapen samma runda. Mm. Jag läser några med lite halvris. Lite, ja. Nej, S12-kolvan, den är rolig. Men du måste vara nära. Mm, det är inget, jo, ja. Det är inget, här är jag tar upp lite. Jag har 40 skott. Ja, jag hittade några här nu så att... Får jag dem och lasern lugnt? Sluta ring telefon, jävel. Försöker ju spela. Kriga på bra. Primorsk. Mm. Där, nu sköt han som typ är på gul, tror jag. Okej. Okay. SLR låg där. Ja, det där shit jag. Fan, sköt han ifrån. Skulle vi här för sent? Shotgun shells, här får du extended mag till SR. Nej, det är aldrig för sent. Nu går till Primorsk. Asså. Läsk. Ja, ingen idé att spara på dem eller? Om man ska ut i krig, man ska dö. Stridstömm. Men de ska ju utifrån Primorsk, de kommer ju. De letar någon bil, glatta liv. Nej, de krigar. Fan, fortfarande. Ja, men de har inte skjutit så jävla mycket där inne, tycker jag. Fan, två eller
Ja, två skåd kanske det var. Så har jag. Mm. Det är nu kanske kriget börjar där. När de här båda teamsen ska ut. Först de lotar på varsin sida för att... Fan vad långt det var. Nu ska vi in lite snabbt här. Så inte de hinner med dem. Höger sida här. Ja, jag springer rätt mot... Jag springer rätt mot ljuden. Ja. Men bara knocked out. Så nu håller de nog på att resa för fullt. Då kliver vi in. Huvudgatan är närmast. Ja, ja, vänta, så ska jag ha två här. Ja, de berättar ungefär. En knock. Ja, min ping. Nu ska han tillbaka så... Nej! Han är taggad två gånger. Ja, jag höll på där. Du är helt ofta du är. Du ser min marker. Jo, men jag kollar om jag sprang på baksidan. De vet ju vart jag är. En knock han har inte fått. Han blir rössad. Vi ser om jag kan få ett annat läge. Eller om de borde ju pusha upp mig mot mig. Pushar in, får se vad som händer. Oj, de springer ut på gatan nu här igen. De har inte sett mig, jag har dem i ryggen här. Mm, jag såg dem. Nej! Måste vara snabb. Oj, nej, kommer han. Står vid träd här. Ja, han är vid hus. Båda på hus. På eller vid hus. Ja, så en till hus. En till hus. Yay! Hittar ni av med dig innan då? Ja, du har ett bandage. Har bara bandage. Du, ja. Rörelse mig kan du ta ett första in här. Jag har inga bandage, så släpp ett bandage åt mig. Ja. Fan vad surt för dem. Mm. Fan vad kul med... headshoten där med M24 eller vad det var, bara blam. Han stod och tittade mot han mig. Han hade tre hjälm också. Ja, min tre hjälm var inte så bra. Ja. Ska jag ha den? Minifin. Han hade ingen mets. Nej, det har nog gått åt. Den här hade mer mets. Ska vi se vad han har. Bara dynga. Jag satt ju dumt till när jag öppnade upp. Men jag hade så fint läge också tyckte jag. Ska jag se shotgun. Oh, ska man ha AR-suppressor på? Det är coolt. Ja. AR-suppressor på hagelbyss. Så på med red dot. Ja, jag har ett first aid och 13 bandage. Då kan du ta två, eller tre. Ja. Du kan få ta 11 bandage. Här, oj jävlar, här har du 6 stycken energi.
ska slänga den, ta den, trycka en energy. Tog du upp mina energy? Var det dina? Nej, men som jag slängde. Ja, jag har tagit upp 6 stycken. Ja, bra. Ja. Nu drar vi och hämtar en pil. Så ska vi skjuta lite med S12. Dumt av dem att inte skjuta av det. Jag vet inte. Den är han som kom tillbaka, han som du blåste huvud av. Jag tror att han var sugen på att skjuta mig. Det ser ut som att han tittade mot mig. Då trodde jag att jag skulle dö precis då. Så blev han skjuten. Han blir långt. Ja. Han såg jag sikta mot dig. Ja. Han ångrar nog att han inte tryckte av tidigare. Eller sköt dig inifrån husen. Ja. Intressant, de hade ingen aning där att jag hade att jag gick bara flanka runt en bit och sen fortsatte pusha dem. De sprang ju rakt mot där jag var tidigare när jag sköt dem och knockade dem. Ja. Ja, det är så jävla viktigt att flytta sig så fort man har skjutit. Ja. Jo, ofta står ju det, särskilt om det är liksom bakom ett träd eller vet, när någon vet exakt vart du är, då sitter de ju bara kvar siktet, så väntar de ju bara på att du pikar eller något, så blir man ju helt tjock. Ja, jag tog inte upp den nya västra, jag tog fan en 3, även om den är bra. Helvete. Den där snubben skulle vi åka döda om andan. Han kommer nog dö ändå. Vad sköt han för vapen? Det var burst på... Det var mutant. Jaha. Kanske. Det var det. En lätt klen. Jag trodde det var du som sköt på skott. Ja, nej. Vill du ta över så jag kan? Yes. Jag höll på att banda dig igen. Var ska vi bängla in nu? Ska vi ta bit bil så vi får en soppa? Vad hade du den då? Ja, en stor grönhulk. Så får inte han den här. Jag tror jag körde på bilen. Det är bara kör. Du... Jag ser lyckan. Ner i vattnet. Rorschok, ja. Ja, jag tror det blir någon sån. Fan, det var ingen soppa i den här bilen. Nej. Ska vi inte så långt. Det här blir lite klurigt. Jag tänkte... Så. Jag vill inte välta bilen mitt på... Ska vi byta så? Nej. Frågan om du kommer upp till de där husen, det är de som är... Det är krig här, så vi kommer lära oss stanna bara. Jag tänker att vi går uppåt längs cirkeln. Ja. Det blir
Ja. Intressant. Vi har noll cover, men vi kör. Det är folk som skjuter ganska nära, det kan ju bli kul. Där uppe. De är i husen och ja. Det är intressant. Upp, kukgubbe. Fan. Så D-Day. Ta sig in någonstans. Hur ser det ut här? Vi har ju någon ridge här. Jag hoppas att det inte är någon i huset. Det lär väl vara. Han är enkel uppe vid stenen där i alla fall. Han har ryggen mot oss. Han lotar någon nu. Ridge. Det är en bugg och en motorcykel här. Det är sjur när vi springer. Det är de som har... Snubben står ju här uppe liksom, borta vid... Här står han. Fy fan, han står ju fortfarande här. Nej, nu... Skjut. Två eller tre träffar. Jag pushar rätt fram emot den. Jag... Jag spränger mot den. Bugger. Ryggen. Kommer de där ändå? Ja. Två stycken. Nära. En till vänster, en i huset och en där. Nej, jag fick iväg ett skott på honom. Varför dog han inte? Ja, du tog mig in i alla fall. Ja. Men ja, skit. Titta ju dit att man såg. Nej. Bullet speed 853 meter sekunden på MK14. Ska vi se. SKS:en har 800 och SLR:en har 840. Okej, så MK14 är snabbast då. Den är, ja, den SLR:en är snarlik. Vart ska vi hoppa då? Ja. Jag vet inte. Prova en core repush. Grejen.
folk med oss den här gången. Spännande. Ja. En går med oss. Jag bättre in på svink. Han tar din hangar. Ja. Han är ensam i din. Ta den där du och så. Ja, jag har ingen vapen. Du får röja den. Fan, drar vägen. Han springer vidare. Han är i tre stacken. Han är botten på tre stacken. Han skjuter i mig nu. Jesus, han såg den. Det är ingen bra vapen. Fucka upp den där mannen. Motherfucken. Ska jag gå dit och slå han? Han är nog. Han är nog, ja. Ska jag verkligen dit och slå han? Vad hade vi någon problem med ens? Ja, det är hans kompisar. Tre pers. Ja. Högre upp. De tog ju de andra hangarerna där uppe. De som är dubbla. Mm. Vi bör... Ja, han är i torn. I det där älgpass. Ja, jag ser han. Han har gått höger. Han springer. Ja, jag har en pistol. Och de är ju två. Han skjuter mot mig. Grymt, grymt. Då ska vi pusha han. En annan springer ner där. Ja, men vi ska pusha. Jag har inga, jag har bara 15 skott kvar. Jag ser inte han som har sprungit ner. Där. Nej, då. Han är typ rakt framför oss. Nej, det känns där bra. Är en. Jaha, där uppe är en. Nej. Den andra är den där, ja, precis. Jaja. Pistol är lite svårt att jobba med. Mm. Vilken fin fågel. Fågel. Mm, låst upp någonting. Mm. Vad är det för survival level? Det är en bra fråga. Kan man se det på något sätt? Nej. Jag ska lägga den här skuggan så att det syns. Charki. Kanske har på många här nu. Kul. Försöker ta den andra ladan då. Mm. Så, vänta. Ja, det är ett gäng ungefär. Vad ska de göra kanske? Hoppas jävla högt upp. Jag vet inte, går ni här i alla fall om de är högt upp. Nej, nu gick de ner. En skåd, tre pers. Jag vet inte fan vart de andra. En tre stunker. Båna, loot, tack. Det kanske inte fanns någon loot här. Nej. Det finns en M16 och en kris. Nej. Det är kaos.
Så skulle du säga. Men. Har du hittat något vapen? Hittat en mutant nu. Du kan få ett 4 gånger stämmer om du vill tappa. Kör du den i sol eller till en tappa, men det funkar rätt bra. Ja, men det har jag gjort någon gång också. Kan jag få en väst? Vad som helst. Nu funderar jag på om jag ska pusha här och skjuta VSS på dem. S12K, S12K, hej och ho. Så, hon har några shells. Nej, då har jag inte shells. Duck build. Tightar upp vertical. VSS. Ja, nej, jag ska ha shotgun shells. Det låg en shotgun här, tror jag. Jag ska se. Aha. 10 ska. Hej, oho. Det är kanon. Här. Ja. Ja. Just det, 4 gånger. Pratt om sikte. Och komp också. Oj, oj. Skulle du gå runt? Jag tänkte om jag skulle gå upp och skjuta från. Eller ska vi gå? Nej, men gör det. Gör det. Och så har jag tagit emot cykeln och rullar in. Och... Precis, kom från andra håll. Mm. Så jag brukar alltid krascha fordonet och så åker jag för kort. Jag tror jag kan åka mycket längre. Ja. Utan att de hör alltså. Ja, jag vet inte hur långt. Är det 50 eller 100 meter? Jag hoppas att de inte ska höra mig här ute, men... Sedan där huset, två stycken. Är det de skjuter? Nej, jag skjuter inte. Är det de som håller på bängla? Min mark är bara min motorcykel. Ja. Fast han sprang över vägen, så han är nog på väg här någonstans. Någon tar en bil ner för mig. Ja, de har... Stannar han den bilen så kanske jag får... Han åker ihop. Ja, där springer han och åker bilen. Han, jag tror bilen pushar dig. Han kraschar bilen, men han... Undrar om bilen ska pusha dig. Jag tror att han är bilen. Ja, så. Ja.
Tyvärr så ser inte jag... Pusha bilen. Men är de alla tre i den? Kan de inte vara? Nej, det tror jag inte. De åker på stora vägen nu. Ja, jag tror att de gjorde det faktiskt. Var det någon annan som sköt? Du. Jag drar bågen längs stranden, får vi se om de sköt. Jag såg liksom inte att de... Ja, ja. De där vill jag inte fighta, alltså. Ja, ligger här. Inte så mycket soppa, men... Kämpa glöd. Ja. Men... Oj. Kul. Fick man lära sig. Fanns en sten där. Jävlar. Det är som i Indiana Jones-filmen. Where's the Nazis? Ja, det här är Atlantis. Whoops. Ja, det kanske var bra. Till bra huset. Mm. Oh. Här ligger två kar. Det ligger en treväst här. Det låg två på varandra. Det var nog första gången jag såg det. Jag sett det. Det låg två cars på samma där också. Atlantis är buggat. Där kunde inte jag ta upp. Jaha, jag slänger red dot bullet loops, extended SR, vert, extended mag, SMG. Den här ska jag ha. Slänger 9 mil, slänger 556. Vad tror du för något? Shotgun shells, ett first aid. Ja, vi är inte i cirkeln. Men... Nej, vi kan låta resten av... Fan vad lite 762 jag hade. Det ska jag behöva också. Vad två mag. Aj, aj, aj. Det svider. Det har vi. Offer. Drygt när man blandar ihop vilken runda man hade loot. Ja.
Det är det jag gör också. Man fan har inte tagit sån här. Släng, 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 släng. Nu är det SLR den här stället. Okej. Sakta men säkert försonas vi. Fem first aids. Fem granater. Jag tror shotgun shells tar upp ganska mycket plats. Behöver någon sikte? Nej, nej. Jag har ju fått, fick ut fyra av dig. Det är... ja, lägger till fyra här. Behöver du någon first aid? Nej. Tack stopp. Duckbill hade du. Jag tror att det är den jag har. Den röda. Ja, ja. Duckbill. Ja, in i cirkeln. Jag ska loota. SKS. Oj, oj, oj. Ja, men den kan jag ju ta. Istället för puman. Bättre ljud. Kadunk, kadunk. Fast så skulle jag fan, då behöver jag egentligen inte sända damer. Nu blir det svårt. Jag har ett skönne på det. Vela. Ja. Här finns en taxstock. Finns 762. Nej, jag kör SKS sen. 10 bulor ska man för fan räcka. Kan man tycka. Jag tror jag börjar dra mig. Ligger lite boost här. Den vill man ju ha. Vänta, vad har jag gjort nu? Not enough space. Åh, nej. Nu går cirkeln. Ja, det gör det. Ja, jag vet inte hur det där gick till. Jag hade för lite plats för att byta magasinen med varann. På vapnen. Mm. Slängde jag first aids. Bytte magasinet. Flyttade magasinet. Fick en deadlock. Laddade om bussarna. Men då kunde jag inte ta upp alla first aids, utan ett fick ligga kvar. Tror du folk i skolan? Jag vet inte om det här är världens sämsta väg att gå in. Bra. Fastna på ingenting. My favorite. Vad är folk då? Fuck. Ping, han är vad för mig. Ja, då så. Börja vänster. Då du lite lugnt. Han är knock. I alla fall en. Jag skjuter av. Nej, jag skulle lärt honom. Va? Hur ser det ut?
Ja, men han satt ju helt öppet, den lilla grisen. Fan. Han satt bara där borta, öppet. Jag fick två träffar, men jag sköt inte headshot. Det var bara... Han satt den vänster om bilen, han sitter kvar. Oh! Kom igen då. Jaha, han går över till andra sidan. En luring. Ja. Och så kommer det någon fordon här. Så är jag rädd så. Nu ska vi fightas. Fan, jag börjar skjuta på honom för tid. Tror han är kvar? Gått därifrån. Det måste jag ha gjort. Fel. Boom! En stor kvar. Så kan det gå, så kan det gå. Så, om vi inte har värdelösa vapen. Hade han inga extender? Nej, det måste han haft. Jag har annars. Kika. Fan vad den tajta ihop spreaden. Precis som du sa att den gjorde i och för sig. Får se vad det räknas som. Jag var ganska nära när jag dödade den i alla fall. Det där med 5 meter, det kanske inte var 5 meter där. Nej, det var nog 10 kanske. Åh, oh, bil. Hej, hej. Kör den inte längs med kant. Det är inte skit stor skillnad mellan MK14 och SLR. Trevlig cirkel. Fan vad taskigt. Absolut längsta vägen. Mm, jag vet. Det är så jävla elak cirka. Det är en fiende där. Det är det. Ja, vad fan, det ser ut som en buske, men den rör sig konstigt. Hur fan. Ja, du fick inte så mycket. Och du har 40 sekunder på dig. Ja, i och för sig de kommer in. Vad kill en kill. Jo, en kill, en kill, absolut. Man behöver inte springa och lota mig. Vad
se när de dör. Se om de kommer in i cirkeln. Sandwichade mellan två team, tror jag. Om de inte väljer att pusha det ena teamet då, vilket är lite svårt att göra när man har cirkeln i röven. Ska det gå väldigt fort? Då krävs det nerver. Nej, de verkar köra emellan. Tugga på dem, ät på dem. Vänta, vad sköt? Vad sköt de där med? De är inne, halva livet kvar. Nej, de kanske vinner. Kul för dem. Oh, jag har fått permission. Daily. Oh. Parachute. De här lejondräkterna är lite ful de faktiskt. Ja. Ja. Svans alltså, eller? Att folk pröjsa på något sånt där är ju... Han var en hundring eller? Kostar den så mycket? Ja, är det. Och så tycker det var... Undrar om det är hitbox på svans? Det var ju någon Halloween-grej. Jag vet inte om jag tycker att den där är så Halloweenig. Nej, det är väl Wizard of Oz tema. Jo, det är det ju. Men den andra är ju, de andra är ju som skräckvariant på dem. Lejonet är ju bara ett lejon. En pyjamas. Ja. Vi kör. Eller, tänkte du säga? Pusha core room. Ja, nej, det är för långt. Det är inte så många som hoppar. Ta shark. Shark är fint så här års. Livlös man var trött småbarnsfar. Livlös man hittades i början av förra veckan i en bil i Södermalm. Undersökte saker där och visade sig vara en trött småbarnspappa som fått lite tid för sig själv och tagit en tupplur. Folk med oss också. Ja, fan vad kul. Hur många? Jag ser en vid dig. Du har ju en som kommer att gå ner här. Det är den enda jag kan se. Han viker av mot mitt tal. Hallå! Tjena, tjena. Hej Alex. Nu ska vi se. Han viker av. Han ska se ut och ska ta en... Jag vet inte vad han är ute efter. Han kommer ut på fältet här. Jag har en bugg. Jag ska köra över. Ja, jag letar efter en... En buss och... Var drog han någonstans? Han springer på min ping.
Han springer mot Chark. Om du tar med mig så kan vi vara två. Fan. Du ser den, ser han? Nej. Han står ju vid trädet här. Ta med mig så kan vi, så vi är två. Så åker mot trädet som jag har pingat. Och mot min ping. Så klubbar jag ner den. Han ligger rakt fram, rakt fram. Kör bara, kör. Han, nej, vänster för helvete. Han ligger här. Jag ser han inte. Kör. Där. Aktas. Där, kör på. Hans kompis har skjutit. Han kommer att ta en motorcykel där och dra. Wow, det där var lite nära. Tar han motorcykeln här hett. Nu är han och han knockar sin kompis med bubbasten. Och han hänger på min bil så. Ser han bredvid? Nej, jag kan inte se. Det är bara du som ser. Ja, han ligger på motorhuven. Skulle haft en din mic. Jag tar en screenshot på den. Vilket jävla kaos. Han har skott i magen och ligger på bilen. Gud, vilken rage. Ja, jag undrar om de där kanske är sura och pushar. Vi kanske ska jag drar till bunken. Ja. Jag kommer och jag ska kolla igen. Pushar dem så pushar dem. Jag har bara en fot. Klart bästa stolleriet på länge nu. Mm-hmm. Han får skylla sig själv när han väntar så där länge med att bestämma sig för att vika av. Ja. Han var ju alldeles för nära. Jävla mupp. Ja, han såg så roligt ut också. Släp han. Shot kanske alls. Ta med. Ja. Egendomligt. Alltså jag undrar vad han tänkte när han blev knockad av sin egen kompis. Och jag var millimeter från att bli påkörd av dig. Flera gånger, men det var en gång som jag såg det. Jag kände att oj då, där var du. Jag tittade åt ett annat håll och skulle slå honom. De gick och fyra crowbar. Jag tyckte inte jag fick fram. Vad heter det? Kofoten när jag sprang. Mm. Jag hade grymt läge på han. Nej, tack. Jag måste ta en kiss. Ja.
Jaha, hur är det med Alex då? Är det lugnt? Alex är inte här längre. Är det så? Ja, ja. Nu ska vi se. Vad du markar nu? En ump. Ja, ah, jag har. Fyra X, något du vill ha? Jag kan ta det. Jag behöver någonting skjuta längre. Nu kommer de. Eller nej, ja. Fan vad tråkig. Är allting klart då? Nej, det här huset kvar. Droppa lite ljung kan jag göra. Jag ska också göra det. Här har du. Ja. Duckbilen kanske jag behåller ifall jag får 28. Ja, jag behöver lite mer 762 och lite mer 556. Men inte så noga. Ska vi åka med bilen eller? Bilen? Med grön. Hur mycket soppa har jag? Inte mycket alls. Nej, det får vi tanka. Ja, det gör jag sen. Det gick inte att ta reservdäck. Nej, frågan är väl. Sverny, loot crate. Sverny? Jasna. Ja, jag menar vi åker mellan Sverny och loot crate. Det är dåligt. Ja. Så. Ja. Grym. Snyggt. Sällan man är då. Det är mest på slutcirkeln. Stalver är folk där. Nu borde vi ha det i alla fall. Cirkeln. Och vi har Peter. Jaha, vi är mitt i. Det vore ju kul att bara segla ner med bilen. Börja på Stallberg. Where is this? Ser du den? Nej, jag hörde bara den till höger.
Vi borde döda. Vi går och titta. Jag ska kika. Kan inte säga den här flären. Bland kommer ju. Jag tyckte det lät hit bort. Can't see shit. Kan jag vara inne? Den kanske inte kallade ner någonting. Det var någon som drog den i backen typ. Ja, det är möjligt. Skulle jag tro, ja. Annars hade vi planat. Ja. Sen om de gjorde det med flit för att locka till sig folk. Eller om de gjorde misstag för att de är retards. I do not know. Nej, nu får det bli ett action, tycker jag. Har du mycket boost? Fyra kvar. Okej. Okay. Ligger säkert någon gammal S12 här som man kan... Han ser olåtat ut. Jag lägger ett första i alla fall. Joink. Vad heter den? Åh! De där tar. Det är rakt ner här någonstans. Ja, vänta. Oh, en knockad. Två knockade. Fyra knockade. Fem. Där dog ett team. De lär ju medda och dona en stund och ressa också. Vart tror du, är de nere på husen här också, tror du? Ja, borde de se ingenting. Nej, jag ser inte husen, men de ska vara här enligt kartan. Det är bara pusha. Där ser jag husen, där är husen. Som sagt, sköt dem innan de har hunnit medda så jävligt. Fuck, bil kommer. Jag får avbryta. En bil kommer upp mot mig. Ja, den åker mot husen. Jag tror den kommer upp. Jag tror den kommer fight. Här kommer den med mig. Ja. Han åker mot rakt mot mig. Nu vet de i husen att vi är här också. Nu kommer de att... Bra. Fan också. Vi kan gå in mer mot cirkeln. Ja, vi kan gå in i cirkeln. Jag tror de kommer gå in i husfolkarna. Eller så var det upp kompisar, tror jag. Det tror jag knappast. Båda de där squadsen kommer jag gå in här i de här husen, tror jag. Vi kan ju ta klippen ovanför.
vad som händer. Vill springa och ta den. Fan, det är ingen idé. Vi behöver inte ammo. Jag går uppåt och ser om jag kan. Ja. Kan jag komma in många från norr? Ja, det kommer fortsätta komma in folk. Även om vi lyckas ta ett team så kommer det bara fortsätta. Jag vet inte om det här är samma. Det här är han. Vem är det på? Det är de här tjack som jag springer emot. Ja, precis. Jag tror att de är på klipporna där och så skjuter de ner mot husen nedanför. Wow, vad var det där? Det här var ju... Ja, det är inte höger längre ner. Har han här nere. Knockan till. En till här. Nej, men dra åt helvete. Fitta. Fick när. Ja, lugnt. Två av hans kompisar där borta, så han är lite uppe. Oj, nu kommer någon och skjuter av dem. Nu smakar de här borta. Ingen granat. Här har de smaka för att ta upp en. Locka två. Eller två nog. Ups. Han blir taggad från här, två stycken. Bakom samma träd i stort sett. Samma träd. Tar jag av ryggen. Okej. Nej. Och så får jag en ansikte. En ensam kille kvar. Fan. Vad skit det går. Undrar om det var han den ensamma killen som knockade dig först som kom tillbaks? Ja, det var han som kom upp där. Ja, jag trodde att han hörde till första teamet, men det gjorde han ju tydligen inte. Det är klart han passade på då. Får bara spraya med andra grejer nu. Vet du det? Lumpen. Funkar inte. Nej. Kör vi. Vektorn kittad. Vad har du jävla? Kort time to kill. Lumpen har ju funkat så länge. Ska vi stolla i korren då? Just.
Ja, inte en själ. Vad är primorskarna då? Är vi ensamma på serven? Ja, jag tror fan. Vi är nära till cirkeln. Mm. Bara simma nu då. Jag tar en båt och tar första crate. Lite vatten. Ja, vi skulle kunna ta en båt. Bra position på mill. Kommer planet. Hoppas det släpper på oss. Behöver någon sikte? Ja, du, jag ska kolla den här. Den här planet. Jag har duckbild om det. Har den där planen redan släppt eller? I och för sig den kan åka långt. Skit också. Tre västar. Det har jag. Två hjälm skulle jag gärna ta. Vad sa du? Ska jag slänga duckbill? Jag tror jag sa... Kommer du ihåg? Duckbillen kan jag ta. Det var trevligt när jag sa att jag hade den. Yes. Vad gör vi här? Vi borde ta... Jag ska lite mer 762 innan vi då. Bilen in i primarsgrad 200 bulor 762. Ok.
kan jag ta en liten ner. Ja. Har du shells? Mm-hmm. Två hjälmar. Ja. Fan vad nice. Jag droppar duckbillen också. Ja, ja. Går det inte att extender A eller? Ja, extender. Extender låg. Inget. Även båt. Mm. Jag har två båtar. Nej, en jetski. Det är lite av fördelarna med att vara här. Ja, gå inte ut. Alltså, när kanterna eller trösklarna är för höga. För höga för att gå över, men för låga för att volta över. Då. Mm. Jag hade uppskattat om de kunde ha gjort så att om man voltar då så tar gubben bara ett kliv över. Det hade varit. Ligger 20 källs här. Ja, oh, det är lugnt. Oj, jag har. 5-5-6 ska jag väl. Nu måste vi försvara oss mot packet. Jag skjuter sönder jetskin, tror jag. Ja, det gör jag. Kom igen då. Många båtar hade vi. Två båtar, va? Eller var det en båt och en jetski? En båt. Okej, okay, du ska inte skjuta sönder den då. Jag vänder på den. Du släppte en kik på den. Nej, jag hade gjort det någonstans när jag bytte med karen och grejen när jag tappade bort. Mm.
Ja, det bör komma folk längs den här kusten och leta båtar. Jag har ställt våran på gul, tror jag det blir. Ny cirkel. Jag som öppnar den. Suppress. Ska vi fara över? Skulle vilja ha Mr. Crate, men... Det är inget 4x eller bättre över. Nej. Nej, det låg i första ladan. I första ladan? Ja. Fan, jag gick ju... Där kommer planen. Den här kommer vara våran crate. Först är laudan. Springer tillbaks dit. Nu droppar den. Springer dit, skjuter sönder bilen som vi lämnade. Ett 4x i första ladan. Där. Klart det var där. Längst bort. Vem skjuter? Jag, skjutsande bil, som jag sa att jag skulle Ja. göra. Båt. Norr, söder menar jag, så där vi har våran båt. Han stannar, han skjuter mot dig eller skjuter sönder båten. Skjut sönder båten, Dennis. Ser jag inte. Nej, jag har pingen. Ja, då. De stannade, de stod helt still. Jag vet inte varför de stannade. Antingen skulle de skjuta sönder våran båt eller så. Den där går mot droppen. Gör de det? Ja, Ja. kul för dem. Är du med? Ja, vänta. Ska jag ta, Jag jag tror han tankar upp låser. direkt. Jag ser inte dem alls. Jag tror jag åker. Är de på kroppen verkligen? Kroppen ligger här rakt fram. Ska se. Ser de inte längre. Du heller. Vill du ha droppen? Ja, det kan man säga. Eller var det inte? Där dök den fram. Här är en dropp. Bra. MK14. Din favorit. Ja, vi är kompisar. Trevligt.
kan inte gå och landa dem lite land, så... Vi går upp här, pushar om längs kusten. Pass inte sitta till lag. Ja, men gör det. Kolla av. Platta båten. Vi har ju cirkeln här. De blir ju lite... Är de på kusten så blir de... Måste de röra sig mot oss? Mm. Jag drar en boost för man... Känns det som att det kan smälla vilken sekund som helst. Men de, jag tänker att de har gått upp... Vi kan ju gå på den här höjden här, det är rätt bra. Spotta dem här ute. På höger. Knocka en vänster. Man får se. Trädet. Ja, där är den. Ta ut den nu då. Springer höger. Två knockade. Ja. Jag tror att de är mer vänster. Eller så är de ännu... Ja, här kommer nästa. Han är ute. Två träffar på. Han är ute på klipporna. Jag skjuter av en som en och... Oj, nu skjuter han här, nära trädet. Nej, ta den jäveln. Du måste ju se han. Du vet vilket träd det var. Bra. Den sista är ju ute på kusten. Nu kommer en bil. Ja. Ta upp mig här i... Han i bilen vet jag inte vad det är för att... Ja, det är ett nytt team. Röv. Något förbi. Det är lugnt. Vi går tillbaks. Låt dem kriga på kusten. Han kommer tillbaks. Hans. Med meddag. Krama träd. Nu sköt någon av. Nu kommer han tillbaks i buggen. Ja. Yeah. Eller så stannar han. Jag tror han pushar upp. Nej, han åker här nere och... Han är nere på... Nu har han lågt... Han är ensam och är långt nere på beachen. Vi kan gå ner i husen. Vi kan ta husen. Ja. Han var inte kompis med den andra bilen. Han. Som jag fattar i alla fall. Han fick upp min kille och han var inte där. Okej. Ja. Jag öppnar dörrarna här så de ser att det har varit folk här, eller är folk här. Slipper de tro att det... Oh, 6-6. Är ljuden på dessen? Har du en sån här? Ja, ligger in på gång. Så, då sätter jag kompen istället på. Ska man dra på ett 6-6? Ja, jag tyckte jag träffade bra med 4. Ja. Fast nu börjar jag bli tveksam igen. Sitta ut i sitta i något jävla hus som vi måste pusha utifrån. Don't like it. Frågan är vart du ska ta vägen. Upp. Ja, upp säger jag. Tillbaks kanske. Tillbaks dödar de. Nej, men du, vi går inte ut ur cirkeln.
Nej, vi behöver inte gå ut. Vi kan, de kommer ju att komma upp. Nej, jag kan inte. Uppe på höjden är det ju folk i alla fall. Men de här två som vi... Det är två eller fyra pers kvar här ute någonstans. De kommer komma emot oss. Här, de är framför oss här. Jag har inte skjutit. De, ser du dem? Tre, fyra pers. Ta det lugnt. Ja, oj, ja. Ta det lugnt. Jag har ingen läge på dem än. Han har... Han inte... Oh. Ryggen. Vänta, vem skjuter? Det är någon i ryggen som skjuter på honom. Ja. Ja, jag tror jag är död. Jag ser den sen. Jag tror jag är död. Jag ser den. Han är med i stekpannan. Den här kan jag inte skjuta. Här är jag. Ingen som skjuter på den här i alla fall. Ja, du måste komma till den här sidan av stenen. Annars är du fucked. Kommer det som är... Nej, vad är du? Du är där? Ja, okej. Okay. Ja, ja. Jag trodde du satt vid samma sten. Nu är du död för du har en kille bakom dig. Som sagt, bakom dig. Jo, tack. Där, ja. Ser jag dem. Sprang ner till höger när jag såg den i alla fall. Där, nere vid huset. Gris. Ja. Nu har du fyra pers då, ovanför dig. Full auto på. Ja. Vad ska du göra? Har red dotter nästan. Du kan ju ligga kvar där, hoppas att de går upp cirkelkanten mot dig. Det gör de ju säkert. Ja, där. Nu får du byta till 4x och plocka dem lite kvickt. Oh, en uppe vid sten. Åh, vilket jävla kast han gjorde. Ja. Han måste typ kasta den efter marken på något vis. Eller så träffa med ansikten. Ja. Jag byter till sand också, får jag en daily. Ja. Oh, du får ju snart, vad heter det, 100 på survival. 100 på survival, vad ser man? På summary store. Jaha, ja. Då kan man ju fråga sig varför de la till den om det tog en vecka och... Ja, man kan bli värre. 1000 eller 500. Jaha, ja, men så var det. Okej. Okay. Så du screenshot med Discord? Nej, nej. Ja, där är han. Ja. Han har ju ett skott i magen också sen. Choppar. Vi ska ju hoppdroppa här, Charlie. Det här huset. Jag ska bara spela på den en gång sen. Mest på längre.
hoppar direkt. Inte så mycket folk med oss, men vi har folk med oss. Mm. Jag satsar på... Vi har market. Ja, ni är... Vart hoppar de? Kommer här... Söder. Söder om oss kommer det en eller två nu. Jaha. Kul. Jag fick inte ens min daily. Den rundan måste gå klart för att man ska få den. Ja, han kanske har gjort den. Vad blir det här för hopp? Det blir ett bra hopp, va? Ska vi ta längst bort bra hoppa direkt? Jävlar, ska hamra. Nej. Chans att man får en Thompson när man landar på den här. Bara en skåd med oss, tror jag. Lite tråkigt, för det är bättre när det blir kaos. Nu har ju folk koll på oss. De landar ju första delen, närmast, alltså södra. Vi fick norra. Thompson! Hjälm, vektor, us, jag pushar dem. Tyckte jag såg en av dem i det där huset. Mitt. Kan man sett fel. Han är här med mig. Helvete. Knock. Alla där.
Jag vet inte. Så bara en lotta in ett skott i huvudet. Den kommer från mitt håll mot dig. Ska se om jag kan. Han är på baksidan. Granat, nej. En hoppar in här. En i det här huset framför mig. Sköt han bakom mig. Två stycken här inne. Så att de är död. Vilken slag. Sopor. Wow. Oh, first aid, ja tack. Ingen som Alexander SMG. Behöver man inte. Man kör väktaren. Ja, kör då Usin. Ja, då har jag några bulor till. Jag har 239 mil. Så. Ja, jag har så klar här. Här har du rest torkål. Klart den ligger där. När man har köpt den. Med... Alltså, Thompson är inte så dum, men... Nej, alltså rätt... Alltså, den är stabil som fan. Alltså. Ja. Jaha. Vad ska vi göra nu? Pusha något galenskap. Jag tycker Paradise. Vi kör precis Paradise uppåt min cirkel. Planet här någonstans. Kanske. Åker här ute kanten eller? Mm, ja, åker nog över mot. Jag tror. Men hur kan jag höra? Gnar. Fattar inte jag fortfarande kan höra planet. Fan vad sakta det åker. Där kan du inte släppa. Ja, nu har den ju släppt. Lugnt. Hon har fortfarande inte fått play a match on Sanok, fast jag har kört en runda och uppe i en annan runda. Nej, okay. Alltså mycket stats att räkna på dig. Så. Mm. Inga extender. Jag är kock. Mognai kanske hoppar honom. Nej. Inte med tanke på hur planen gick. Vi hoppade väl norrut mot... Ja, just det. Nej. Så att... Någon kanske har tagit sig till Kao. Kao är det nog. Här har vi folk i Paradise.
får köra på det. Behöver du 2x? Antar inte att du inte behöver. Nej. Behöver du 9 mil? Nej. Nej, jag har 160. Här är ett extended SR. Nu har du 762. Där. Det är inte Paradise. Tror man norr om Paradise. Ja, det står i Paradise. Ja. Har man någon kött där på? Och fan vad jag ogillar Paradise. I alla fall området där inne, innergården. Mm. Så är det någon i Kao också. Skitsamma, jag tänker vi går upp här. Så. Då får vi den här skjuten mot någon annan. Om vi smyger upp dit. Så kan vi ju stå uppe där och titta ner. På de här som krigar. Ja, kan prova. Upp på den här muren. Har du hört dem eller? Nej. Ja, kanske. Jag vet inte om de gick härifrån. Eller så var de längre bort än vad vi trodde. De kan ha varit vid entrén också. Jo, man tycker att man borde se någon. Se inga lådor någonstans heller från folk som har dött. Vad är det här? Fas 2. Jag har inget zoomsikt där. Nej. Så jag cirkeln blir då. Vi krigar här borta så. Gulish tror jag. Kan vi pusha ut då? Suta dem med ryggen. Mm. Ska. Det kommer säkert folk över bron också. De är uppe på toppen. Där är min ping. Ja. Yeah.
Hur många? Jag har bara sett den. Men det är säkert 4. Oj! Det ligger en kille. Ja, du kanske hörde var han sköt ifrån. Typ bredvid mig. Ja. Jag tror han ligger nere i gräset bara. Se om jag kan picka. Ja. Ja, ah, där någonstans. Jag ser den inte, men... Ja, du får gå och ta han. Nu har jag skjutit flera gånger, så... Ja, fram. Jag hoppar en gång till, så... Fan. Vad? Restis. Kuk. Du har sett han alltså? Ja, han är framför mig på gul. Ja, men då... Pushar jag han, även om jag inte ser den. Vem ska den? Min. De har väl gått bakom på stenen. Där. Ser han. Tagga han två gånger. Han dör. Ja. Vilken lur. Vart är han? Han stod ju här. Tre syringes till mig. Och en... Compensator. Extended nu. Glöm inte de andra vi ska döda. Ja. Hade han något... Ett grepp? Ja, det hade han. Så. Så 5.6. Snart dör vi. 6 first aids, 3 syringes. Behöver vi något? 4 tar det sen. Jag använder upp dem istället. Ja. På bandage skulle jag. Var han uppe på toppen nu? Han är kvar på toppen. Ja. Kan vi prova samma sak igen då? Ryggen. Back. Två. En här. Där till höger vid träd. Att jag inte fick knocken på. Ja, man måste ha 3G. Lär ju sitta med då. Såg han mig? Måste han ha gjort. Jag tyckte han steppade till höger. Men... Fy fan! Hur många gånger hade han? Ja. Oh. Fy fan vad hemskt. Ja, det var jobb. Ja, de hade 3 gear båda två. Ja, de måste ha 3 gear.
Och så tänkte jag där på slutet, bara, men jag försöker knocka han och skjuta av honom. Jag hörde ju att den andra kom. Men... Mm. Ja, nu fick jag spela på sandduk. Jävlar vad vektorn kickar när man inte har grejer på. Mm. Får man vara försiktig. Alfa. Mm. Det låter kul. Är det den vi brukar ta? Mm. Hoppa. Hoppa direkt. Ja, för fan. Tjo, hej vad folk. Oj, oj, oj. Alla. En. Man kommer ner här där man vill. Mittenhus är det tre pers. Var det där du? Ja. Titta ut. Fyra X på en KBU, sen har jag en... Det känns som att man ska springa härifrån. Kan... Ja, jag tänkte säga samma sak. Backa ut lite. Ja, om en du, din lilla... Tog. Nej, jag lever. Han kommer emot mig. Fan, jag undrar om han... Ge mig inte höjd. Vart var din? Jag stod på andra våningen i det där huset. Han hade ingen hjälm eller någonting. Han taggade mig. Upp, nu skjuter de från berget. Mm. Där du är. De försöker... Det är någon som håller på att omringa Alfa. Jag sköt av en Alfa. De pushar in Alfa till mig. Ja. Ja, jag hör dem här. Yes. Han är död. Ja, jag har en kille. Ett litet check här.
gå fram då. Sköt jag av festen, ett jävla visst. Jag tar en kille. Vart? Knocka två i det här, i check här. Den där lilla. Ja. Bredvid huset. Ja. Är det någon kvar i alla fall? Ingen aning. Oh, där. En i check. Ja. Han är i mitten. Typ där, utan. Vill ju ha den sista killen i käken, men det kanske jag inte kan få. Där, jag spottade en blodare. Jag tror han ska pusha käket. Tror. Det är två stycken. Tagga bägge. De är i det huset vi landar. Mm. Ja, jag har dem här i käcket. Jag tror han blir ressad nu. Nej, där dog. Fick finally kill på han. What? Jag såg en snubbe här. Ja, då kommer jag tillbaks till... Det där huset här med två stycken. Ja. Jag cirkulerar runt upp igen. Jag ser en ner, en är på taket. Den andra taggar jag nere i. Han hoppar ut mellan. Ja. Höger sida, din vänster. Jag pushar dem. Men det finns en till kille här vid mig någonstans. Han är nog den lilla. Här är en kille vid mig. Nej, det är två stycken från huset. Så jag är död. Två från gulhus. Jag går ut och dör. Så får de... Sota lite öppet. Nej, du kan inte göra någonting. Där, hon kommer ifrån gulhusen där. Kommer komma en till. Nummer två. Det där kanske var den andra i och för sig som du såg, jag vet inte. Så vi har ju några här också. Mm. Nu går det när man tittar på mig. Här springer vägen. Nice. Ja, de är ju två där. Det är två på varje team som är kvar, tror jag. Mm.
Okej, okay. Ett team är dött. Eller något. Du hör han. Men du. Hörde någon som... Lite till höger. Typ därifrån lät det för mig i alla fall. Och inte så där mycket höger, men från det där huset med någon flagga på. Nu drog min. Ja, det var för att de sköt av den sista i det teamet. Ja. Det kändes som att du sköt lite snabbt där. Ja. Oj, nu är det som har efter 20 år insett att det är billigare att göra egna hamburgare än att köpa dem på McDonald's. Nej, men du, är det flashback? Det är flashback. Alltså... Det är ju troll av rang. Ja, det... Vad är det för kill? Va? Lund no-go zone, sa han typ. Jag läser på mobilen, jag har ingen aning om vad det är för logo. Jag zoomar in och ser att det är okej. Cow. Mm. Jag vet inte om man ska hoppa. Ja. Oh, det är enklast. Jag hoppade där en gång. Så då tänkte jag fortsätta med att hoppa där. Diagnos. Mm. Som... Jo, det är en kille med oss. En kille. Och han tar... Jag tar. Vi ska se vad han tar. Han är ganska nära det. Han tar ladan eller samma hus som du tog. Är han i mitt hus? Det är jävligt nära. Jag har en S12, så jag
pusha honom. Ditt hus eller huset bakom, om det ens finns något där. Nej, ingen aning. Tänk om att han... Nej, fan till mig! Med väst om mig. Vart ligger han? Låt mig få nocken med S12. Är han på dig? Tack. Kolla nu när den här inte räknas. Ja, det var bara hans som hoppade här, tror jag. De andra hoppade på Tatmok, eller vad den heter. Mm. Och de kommer strax att komma in och kötta oss. Nej. Vart kom det här ifrån? I Lambert. Lambert är min mark. Ja. Ah, de var ju här inne. I huset. Här. Nu eldar han upp mig. Oj, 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 oj. Ja, det var ett annat team. Det var... Ja. Det var Tatmok. Sa att de skulle komma. Ingen nyhet. Jag trodde inte de skulle vara så den här. Ja, det... Då måste jag sprunga när vi börjar krig. Jo, men det där blir man ju alltid lurad på. Så bara, nu kommer det ta 5 minuter. Ja, det är 50 meter bort. Så att det tar kanske 5 sekunder. Ja, det är alfa igen. Hoppa för en kvart sen. No. Mm. Kan det bli knivigt. Ja, men folk nöjs. Det tror jag inte det kommer att råda någon brist på. Jag ser bara 4 pers. Det är bara en skål. Antar mitt ner. Hus. Ja. Nä. Jo. Nej, han missade. Han landade ut. Vilken retard.
Han kommer tillbaks, han är under mig. De kommer att försöka skjuta mig i luften nu. Hej hej. Det finns inga vapen. Då måste vi springa och loota. Ja. Yeah. Finns inga vapen. Här finns det en, fyra, två stycken. Aj, aj, aj. Ser du dem? Nej. Jag har inget vapen. Ja, det är. Han är ju här. Här är Lotus i alla fall. Ja, det var ju han som sprang in. Det lät ju som att han var här. Inne i skåp. Ja, det kan han vara. Nej. Nej, men då är de söderut har vi ett gäng. Jag försökte skjuta mig. Vart var han då? Åh jävlar vad träffar han. Maj på andra sidan nu. Rakt västerut här. Jag springer bort, ja. Ska se om vi går och lurar dem. Jaha, den knockade någon. Och sen dödade han någon. Någon blev knockad och dödad. Han är på taket. Då ska han dö. Jag ser ingen på något tak. Han hoppar ner. Han är mitt mellan oss två. Andra våningen av huset. Ja. Jag taggar han, han taggar mig. Jag går in i hans hus. Han sitter här uppe. Nej, det var en till i nästa hus. Ja. It's up to you. Ta han i mitt hus. Ja, du har en närmare dig. I det huset också. Så får de skjuta av mig. Alltså. Precis. Ja. Ja, en sista. Wearable face projector. Eller? Ja.
projicera ett ansikte i ansiktet. Okej. Jaha, kampong är tråkigt. Vad ska vi ta? Oh. Paradise kommer det vara fullt av folk på. Ja. Oh. Det brukar vara lugnt på gult. Med en 2 minuters runda. Oh, min S12K-kill där räknades tydligen. När jag avrätta. Som sagt, synd att de... När jag fick 4 stycken, att ingen av dem räknades där. För många siffror. Mm. Men hur fan kan de vara så långt ner? De vet när man ska hoppa. Du är förbannad. Jävla tonåringar. Alltså, du ser, alla går på liksom innegården. Det är ingen som vill gå här ute. Förutom den här zonen. Har du en på dig? Ja, det var en zon här någonstans. Nej. Kukspel. Jag såg inte snubben. Fan. Nu ska vi se hur mycket skada den jävla S12-bajsen gjorde. Jag såg inte ens någon som sköt. Den här killen vågade inte ressa sin kompis. Som jag knockade. Det gick 84 ut. I damage. Karn hade inte en bäst eller. Ja. Två av dem knockade. Ge mig killen, ge mig killen. Ja, en av droppar i alla fall. Det där teamet dog. Men jag skulle väl ha sett en killcam. Eller inte killcam. Någon sköt mig med en pistol i sidan eller ryggen. Jag såg den inte ens. Ja, nej. Sura. Ja, hej hej. Ja, hej då streamen.